Det stormar kring influensen Margot Dietz just nu. Men Nathalie, berätta, vad är det som har hänt? Ja, det är en video hon la ut på YouTube som orsakade en storm nu då. För att i den här videon så filmar hon en man som ligger utslagen utanför hennes lägenhet, alltså i trapphuset. Hon säger själv i videon att han är blodig och blåslagen. Och det här, alltså kritiken lät ju inte vänta på sig. För dels så skrattar liksom Margot i den här videon. Hon låter också sin son gå ut och liksom peta på mannen. Och hon ringer sin personliga tränare först innan hon ringer polisen. Så ja, en kritikstorm har det verkligen blivit kring Margot nu. Det här är ju inte första gången hon hamnar i blåsväder. Men hur kommer det här att gå nu? Ja, vi minns ju alla till exempel barnboken hon skrev som utspelade sig i Sydafrika utan att en enda svart person var med. Men ja, hon har ju alltid klarat sig undan tidigare, men det är någonting med den här gången som känns annorlunda. Alltså, det var ju liksom länge sedan man såg företag efter företag gå ut och bryta samarbete med en person, med en influencer på det här sättet. Och jag har liksom svårt att se hur hon ska kunna ta sig tillbaka, i alla fall på samma nivå som hon var på innan. Barnstjärnan Aaron Carter hittades död i ett badkar i sitt hem, 34 år gammal. Och när jag såg den här nyheten, ja, men då mådde jag liksom fysiskt dåligt. Det kändes verkligen i magen det här. Nathalie, om du minns tillbaka på hans liv, hur kommer han att bli ihågkommen? För de i min generation, jag är född tidigt 90-tal, så var ju Aaron Carter jättestor. Dels som liksom I Want Candy-artisten och den här jättesöta lilla killen i röda hängselbyxor. Och som Nick Carter i Backstreet Boys lillebror. Och Nick Carter, han bröt ju ihop på scenen när han uppträdde med Backstreet Boys dagen efter Aaron Carters död. Deras relation ska nämnas vara väldigt, väldigt skakig genom åren. Aarons sista år i livet, ja, de kantades av skandaler och drogmissbruk, och han har även uppgett att han led av psykisk ohälsa såsom bipolaritet och schizofreni. Så hur oväntat var det här egentligen, Nathalie? Egentligen var det ju inte så oväntat, men herregud vad det här kändes i hjärtat, tror jag, på väldigt många millennials där ute. Med bara en vecka kvar till sammanslagning i Robinson så sker en dramatisk förändring. 4 deltagare lämnar programmet. Nathalie, hur gick det här till? Ja, Valentino De Mina åker ut och sen väljer han att nobba att vara med i gränslandet. Ulf Ström, han väljer att lämna programmet för att hans bror hade gått bort. Och Julie Johansson, hon uppmanar folk att rösta på henne i örådet, och så hon åker också ut. Och hon var ju liksom väldigt ledsen då när Valentino hade åkt ut, och det är efter det som hon då uppmanade folk att rösta på henne. Och sen väljer hon också att avbryta gränslandet-vistelsen. Hon säger att det är på grund av psykisk ohälsa som hon gjorde det. Och sen då också Pelle Lilja som väljer att avbryta sin Robinson-medverkan för att hans svärfar blivit sjuk i cancer. Förra säsongen så skedde det ett massavhopp när det ena laget blev smittade av corona. Och då känner jag att jag tappade intresset lite grann i alla fall. Så kommer det hända samma sak nu när folk hoppar av? Eller vad tror du? Den risken finns absolut. Det är aldrig kul när folk man har följt länge i ett program hoppar av. Så ja, det känns absolut som att något behöver hända i programmet nu för att fortsätta ha liksom engagerade tittare som orkar fortsätta kolla vidare nu.